Statsminister Stefan Löfven, USAs avgående vicepresident Joe Biden, han säger idag att Moskva framöver kommer att försöka påverka val i Europa, precis som i USA. Vad tänker du om det? Ja, jag har sagt det tidigare att det ska vi inte tro att det absolut inte kan hända, och det är därför bland annat som vi måste höja vår kunskap om detta, vår säkerhet, cybersäkerheten. Det är därför också det finns med i vår nationella strategi. Biden, han säger också att Putin strävar efter att återgå till en värld där militär makt, korruption och kriminalitet är de dominerande krafterna. Vad säger du om den analysen? Jag tänker inte kommentera ord, meningar i den mer, men det är ju ingen tvekan om att det som har skett här i Ukraina, den aggressionen, annekteringen av Krim, aggressionen i östra Ukraina, är ju ett tecken på att där har man ju nu ändrat till exempel gränsen för Ukraina med militärt våld. Och det är därför som ju sanktionerna mot de här människorna i Ryssland är införda utav det skälet. Det är brott mot internationell rätt, och det måste vi naturligtvis uppmärksamma. Men gör du samma analys som Joe Biden? Det som hittills är gjort, det är ju gjort med, som sagt, i Ukraina och Krim, det är gjort med militärmakt. Och det är därför som vi säger till, internationell rätt säger att ska gränser förändras så ska man göra det i förhandlingar mellan länder och inte med militärmakt. Nu är vi i Davos. Vem är den mest intressanta människan du har träffat här under de här dagarna? Nej, det går inte. Alltså, det är klart att det är stort att få samtal med Joe Biden exempelvis, men också John Kerry. Det är två framstående personer i amerikansk politik som nu avslutar den delen av sin aktiva karriär. Så det är klart att det har betydelse. Men det är också viktigt med alla dessa möten. Det är det som är själva poängen med Davos, att träffa både politiska ledare men också näringslivsföreträdare. För de betyder så mycket för utvecklingen av våra samhällen och också civila organisationer. Så det är blandningen som är det bästa.